Leon Brisse tillbaka efter 12 matchers frånvaro. Hur var det att vara tillbaka där ute på isen ikväll? Först och främst var det väldigt kul att få vara tillbaka på isen där man ska vara och inte behöva följa matcherna på läktaren utan få vara en del av det och göra sitt bästa och bidra till laget. Och få vinna direkt med laget, övertidsseger och en assist. Hur kändes det för egen del? Ja, men det kändes att det hade varit borta 12 matcher. Det är självklart skönt att få pilla in en poäng, men för mig handlade det nog mer att komma in i lite timing och lite fart och testa gränserna igen, och det gjorde jag ju. Passade både en till Petersson men också till Karlqvist, så det är sånt som händer, men det på det stora hela var kul att vara tillbaka. Nu har jag en match under bältet här och kan bygga på den, försöka ta steg varje match och bli lite bättre och komma upp i fart och huvudsnabbhet igen. Ja, du har ju varit med och tränat ett tag, men hur stor skillnad, det är ju stor skillnad såklart, men hur svårt är det att anpassa sig snabbt till match igen när det väl gäller? Ja, det är ganska svårt. Det är liksom match i match. Det går inte att få det tempot på träningen, men det kändes helt okej. Okay. Jag har två hela träningar i kroppen innan den här matchen, så det är inte speciellt mycket. Och med det i åtanke så kan man inte ha allt för höga förväntningar heller. Men jag ger mig själv ett godkänt betyg. Det var inte skitbra, men det var inte uruset heller. Men det viktiga var att vi hittat sätt att vinna, och jag tycker att vi får många bra besked idag. Vi får en bred produktion över 3-4 linor och det är inte bara en lina som gör målen, utan vi har en bredd i truppen nu som båda väldigt gott för i framtiden. Ja, matchen i sig, det var ju mållös första period och sen hagla målen in i andra perioden. Det är kul att titta på. Hur är de matcherna att spela? Det är ju roligt att spela. Sen tror jag det är mer en huvudvärk för coacherna i respektive lag. Man kanske inte vill ha spelare som dribbar på blå och tappar puckarna. Men det händer, och det är en publikvänlig hockey, om inte annat. Så för våran del, vi behöver städa upp de misstagen. Vi behöver vara lite mer solida defensivt, hjälpa Arvid, och förhoppningsvis kan vi fortsätta göra en del mål framåt. Ja, nu väntar ju Skånederby på lördag. Hur taggad är du inför det? Nej, det ska bli jättekul. Vi har väl inte fokuserat på det än, utan vi har haft business här idag. Men nu har vi imorgon på oss och lördag att börja kolla på den och vända blickarna mot lördag, mot Malmö. Och det är klart att ett Skånederby är alltid ett Skånederby. Och det är speciellt för våra fans, och det är speciellt för föreningen, och det är speciellt för oss spelare. Så de matcherna betyder lite extra, och vi som spelare kommer göra allt vi kan för att vara så förberedda igår. Tack så bra. Välkommen tillbaka. Tack.